Forskning visar att tiden efter frigivning från anstalt är en kritisk period. För att underlätta övergången från anstalt till frihet så finns halvvägshus. Men vad är det egentligen för verksamhet som bedrivs där? Det är frågor som det här forskningsprojektet vill svara på. Det jag vill undersöka är intagnas erfarenheter av utsluss via halvvägshus. Halvvägshus, det är en utslussåtgärd inom svensk kriminalvård som syftar till att underlätta villkorlig frigivning av fängelsedömda. Så att vistelse i ett halvvägshus, det innebär att en intagen bor på ett hem som är kontrollerat av kriminalvården. Så att halvvägshus är öppnare än en öppen anstalt, men den intagna får inte vistas utanför halvvägshuset annat än bestämda tider. Det finns idag 3 halvvägshus i Sverige, Stockholm, Göteborg och Malmö. Och det är Göteborg som jag genomför min studie. Så frågor jag är intresserad av att undersöka handlar om hur de här intervjupersonerna tänker kring sig själva och återanpassning i samhället. Hur delaktiga var de i planeringen? Hur blev det? Alltså, hur väl stämmer deras önskemål och önskemål om relationer och resurser överens med det som den här verksamheten då kan erbjuda? Ja, jag har nu intervjuat 8 män under deras vistelse på halvvägshuset och jag sitter och transkriberar intervjuer just nu. Så att det är lite tidigt att säga något om resultat. Men en reflektion är ändå att trots att situationen skiljer sig åt för intervjupersonerna vad gäller strafftid och anstaltsplacering och individuella resurser så finns ändå intressanta gemensamma teman i deras berättelser. Till exempel vad gäller erfarenheter från fängelsetiden som perioden som föregick utslussen. Studiens resultat borde kunna bidra med praktisk kunskap som kan ligga till grund för utvecklingsarbete på det här området. Det här har jag undersökt genom att intervjua 8 män under deras vistelse på halvvägshuset i Göteborg. Jag har också intervjuat professionella nyckelpersoner, till exempel de personal som jobbar på halvvägshuset och de frivårdsinspektörer som är placeringsansvariga